Ska jag köra på en eller? Jag kör. Okej. Okay. Då hälsar vi alla damer och herrar, men framförallt damer, välkomna tillbaka till mansteker.com. Sajten för dig som gillar att njuta lite extra av livet, kan man ju säga. Ja, idag ska vi köra en skönt, fet Kentucky Derby. Jag skulle faktiskt vilja ändra namn nu på en gång på den till Tennessee Derby. Varför då? För att vår bästa kompis Jack. Ja. Han är från Tennessee. Visst, mycket riktigt. Och han är en stekare av rang. Rang med F. Helt klart. Så att vi kör en Tennessee Derby. Vad innehåller den här Tennessee Derby? Den innehåller Jack Daniel. Eller Daniel. Jack Daniels, som vi säger i branschen då. Ja. Sen så har du Sours Pineapple. Yes. Du har Coca-Cola. Ja. Till skillnad från rom och cola, då faktiskt rom och Pepsi är godare, så är faktiskt Coca-Cola godare till just den här drinken. Mm. Sen så har vi Roses Lime här också. Just det, det är lime, och man kan också använda färsk lime om man vill, eller hur? Ja, men nu har inte vi riktigt tid med det. Nej. Så att då dyngar i lite is här. Jag lägger märke till en grej här, att just de blinkande isbitarna är gömda här. Ja, det är för att... Också så att jag ser att den här ytbiten här, den blinkar väldigt svagt. Ja, det är en så kallad svag blinkare. Kan man härleda det till att batteriet är på slut eller? Ja, det kan det vara. De går ju inte på solceller de här jävlarna så att... Men då borde du kunnat gå på sprit till exempel om man hade varit... Ja, det hade varit det. Ja. Nu tappade jag ner en isbit på golvet så slänger jag bort den. Is i laddat? Vad är nästa steg? Is, kylig is, sådär av... Mycket is. Ja. Nu dyngar vi i Jack. Ja. Sådär. Sen så efter det så tar vi kompisen Sours. Det är fyra eller? Ja, något åt det hållet i alla fall. Mm. Sen så tar vi Coca-Cola. Efter det så dyngar vi lite lime. Sen, det viktigaste av allt. Den, ja vad fan är det här? Jo, det är en jävla drinksked från någon plats på jorden. Det där är väl den skånska drinkskeden? Det här är en skånska drinkskeden, ja. Mm. Oj, tillbaka med den där jäveln. Håller han på nu? Han trodde att det var Öresundsbron som låg där, men det var det inte. Nej, han hamnade inte. Det är något speciellt man ska tänka på när man... Man ska göra en lätt törn liksom. Mm. Det är att man snurrar den och sen så lyfter man lite på den så här. Mm. Då funderar jag nu här, hur skulle hela det här kabraket kunna tänka till? Vad är det som händer liksom? Ja, det är den där, det är skånska drinken. Det är skånska, man ska aldrig lita på skåningar. Exakt. Hur skulle det här te sig i nattklubbsmiljö? Ungefär så här.